Vid infart från Östersjön till Göta kanal passerar man Stegeborgs slottsruin, en försvarsanläggning från 1200-talet. När Gustav Eriksson Vasa år 1543 hade kväst Nils Dackes uppror lät han bygga om och till borgen och bodde sedan med sitt hov på Stegeborg under flera långa perioder. Här föddes Gustavs son, Johan den tredje, och det var han som lät bygga om denna medeltidsborg till ett vackert renässansslott. Gustav Vasa hade stora planer på att bygga en vattenväg från Östersjön genom Sverige till Västerhavet. En idé som först väckts av biskop Hans Brask. Men det skulle dröja runt 300 år innan arbetet med Göta kanal kom igång. Arbetet leddes då Baltzar von Platen som byggde kanalen i huvudsak enligt ett förslag som gjorts av Daniel av Thunberg. På väg mellan Stegeborg och Mem passerar vi Å Ödekyrka. Liksom Stegeborg byggdes den på 1200-talet och var troligen gårdkyrka till Rings kungsgård. Vi har nu kommit fram till Mem. Här slutar Östersjön och Sletbaken och Göta kanal tar vid. Slussen i Mem har fått namnet Bengt Erland Frank Sparre som var Göta kanalbolagets ordförande vid invigningen år 1832. Den 26 september 1832 invigdes Göta kanal här i Mem av kung Karl den 14 Johan. Av rivningsvirke från arbetarbarackerna hade man byggt ett stort magasin in till hamnbassängen för att där avnjuta festmiddagen. Det då vita magasinet är nu rödmålat och används bland annat som vandrarhem och restaurang. Det här är den yngsta slussen i kanalen, invigd 1847. Den byggdes efter att den gamla slussen från 1832 hade satt sig.
Hjärtligt välkomna till Gamla Linköping. Här har du möjlighet att träffa oss gårdsmusikanter som under sommaren underhåller på gator och torg. Gamla Linköping, denna underbara miljö med en samling byggnader, hus och museer just ifrån Linköpings gamla tider. På 40-talet bestämde man sig för att försöka spara så mycket som gick utav det gamla i Linköping. Och en del av byggnaderna kom hit upp och samlades då till Gamla Linköping. Det första huset kom hit redan 1951. Det här är en levande museimiljö. Här bor och verkar människor. Här finns handelsbodar, här finns hantverkare och här finns museer. Och mycket för alla åldrar. Välkomna till oss i Gamla Linköping.